Kör! Då har vi dem iväg i dagens fjärde lopp. Där framme och ensam på start nummer ett, Stenbydals linje. Längre ner som andra nummer tre, Don Cherie. Följs där bakom med nummer två, Lady Marion. Längre lucka ner till fjärde hästen som är Gransjöns krummelur. Väl utsprätt fält, men i ledningen nummer ett, Stenbydals linje med Alice Krok. Lucka ner till andra som är nummer tre, Don Cherie. Där är sulken Christian Simonetti. Och på sin utsida nummer två, Lady Marion. Där är sulken Lova Björke Frankell. Sedan lucka ner till fjärde som är nummer fyra, Gransjöns krummelur. Där är sulken med Vilma Johansson. Med dryga varvet kvar till mål nummer ett, Stenbydals linje alltjämt. Uppe som andra häst har vi nu nummer två, Lady Marion. Dennis rygg nummer tre, Don Cherie. Avslutar gör nummer fyra, Gransjöns krummelur. Nummer ett, Stenbydals linje på väg ut på sista bortre långsidan. Har fortsatt ett klart grepp för nummer två, Lady Marion. Den har sedan ett par längder ner till tredje, Don Cherie. Fjärde häst, fyra Gransjöns krummelur, jagar på som sista häst. Drygt halvarv jämt i mål, nummer ett, Stenbydals linje. Knappar in så smått, gör andra häst nummer två, Lady Marion. Sedan en liten lucka ner till nummer tre, Don Cherie. Full fart nu på nummer fyra, Gransjöns krummelur som är uppe som tredje. På väg in i sista sväng för Alice Krok med sin ett Stenbydals linje. Och fortsatt någon längd bak till nummer två, Lady Marion. Tredje häst nummer fyra, Gransjöns krummelur. Avslutar gör nummer tre, Don Cherie. Då är vi på väg in för upplopp. Ett Stenbydals linje har nu fått utvändigt nummer två, Lady Marion. Full fart på nummer två, Lady Marion, som är på väg att överta. Jagas av nummer fyra, Gransjöns krummelur. Det är nummer två, Lady Marion. Fort ut i spåren, nummer fyra, Gransjöns krummelur. Det ser ut att vara dessa två som gör upp om dagens fjärde lopp. Invändigt har vi alltjämt Lady Marion. Närmast allt mer gör nummer fyra, Gransjöns krummelur. Två invändigt, fyra utvändigt, strider sida vid sida. Knappgalopp nummer två utvändigt har vi nummer fyra, Gransjöns krummelur.